Karolina Berglund heter jag. Jag är ST-läkare på Akademiska sjukhuset i Uppsala. Jag kommer prata om att screena för våld på akutmottagningen och vad vi kan göra när någon säger ja. Syftet egentligen är att jag ska presentera en modell som jag själv har upptäckt fungerar väldigt bra för mig egentligen. Så får ni se vad ni tycker om den. Jag kommer prata generellt om anamnestagning först väldigt kort. Varför ska vi fråga om våld? Om vi ens ska det? Hur kan man fråga om våld? Vad gör vi med svaret? Vad har vi för resurser att tillgå om vi får ett jakande svar? Och sen i mån om tid kommer jag prata om ett belysande fall. Eller några faktiskt. Cirka 20 minuter. Så det kommer gå fort. Så avbryt mig om det är någonting ni vill att jag stannar vid eller något ni undrar över. Men det är viktigt. Disclaimer. Det är jobbigt att prata om det här. Nu är det mitt på morgonen och vi kommer hoppa rakt in i ganska tunga fall. Och det kan väcka mycket känslor. Jag vill att ni aldrig tvekar att prata med någon annan. Ni kan prata med mig. Men om det väcker någonting så glöm inte att prata om det. Så jag hoppar rakt in i ett fall. Det här är alla fall som jag har tagit med. Det är fall som jag själv har handlagt. De är såklart avidentifierade. Och lite saker är förändrade i ålder och tid och så. Men alla är mina fall. Det här var en kvinna jag träffade för några år sedan som var 30 år. Hon sökte för yrsel. Hon var helt frisk, läkemedelsfri och hade sökt gånger flera de sista veckorna. Enligt anteckningarna så har man gjort status, man har inte hittat någonting, ingen radiologi gjord, proverna var bra. Triagen suckar lite grann som de gör. Och nej, nu är hon här igen. Ska vi verkligen ta in henne? Men man tar in henne. Jag börjar prata med henne och får reda på att 2-3 år så har hon haft yrsel som kommer och går. Det besvärar henne jättemycket och hon kan inte sätta fingret på karaktäristika, hur det här ter sig. Och det blir bara svårare och svårare för henne att plugga. Hon tycker att det här har blivit värre och värre sista tiden och det är därför hon söker. Hon nekar all form av ångest, stress, depression, somatiska besvär, ingenting. Och så ställer jag alltid en fråga om våld. Är det något du har upplevt i ditt liv? Så rycker hon till. Nej, absolut inte. Nej, vad menar du? Ja, men det är väldigt vanligt i alla kön och åldrar och bakgrund. Och det kan ju påverka kroppen fast man inte tror det. Och det kan vara fysiskt, psykiskt, sexuellt. Är det något du känner igen dig i? Dra väl någon längre harang. Vi pratar, fiskar lite grann. Och då framkommer det att för några år sedan blev hon kidnappad av hennes flickväns pappa. I nästan en månad så flyttas hon runt i olika hem. Hon blir våldtagen, slagen varje dag. Olika män använder olika tillhyggen. Bland annat slag och sparkar mot huvud och kroppen. Hon hittas av hennes pappa som tar hem henne efter 20 dagar. Jag gör bara en DT. Den utfaller blank. Hon accepterar en remiss till kvinnofrid och psykiatrin efter det här. Hon söker inte akuten på 6 månader. Så länge som jag höll koll på hennes journal. Så att 6 månader, inte ett enda besök på akuten. Efter att hon fick remissen till psykiatrin och kvinnofrid. Så, med det tunga fallet så backar vi. Anamnestagning generellt, det här är ju någonting vi är jättedrillade i. Jag tänker att, tänk efter själv, vad brukar ingå i liksom en standardanamnes för er? Läkemedel, tidigare pågående sjukdomar, allergier, rökningssnus, alkohol, hereditet, droger, kanske partner, barn, boendesituationen, hemtjänst, aktivitet, rörelse pratar vi ibland om, kosthållning. Jag tror att de flesta kan skriva under på ganska många av de här i alla fall, säkert inte alla, men ganska många som vi har som en slags rutin. Men varför? Varför frågar vi om det här? Vad spelar det för roll? Är det för att det är riskfaktorer för ohälsa? Eller är det för att vi vill kartlägga vad finns det för interna, externa resurser runt de här personerna? Eller är det anamnestiskt viktigt att det hjälper oss att hitta diagnostisering och stabilisering? Om vi nu förutsätter att vi frågar standardfrågor för att vi vill kartlägga bland annat riskfaktorer, som jag menar är en av de huvudorsakerna till att vi faktiskt frågar de här frågorna. Varför frågar vi inte om våld? Varför är inte det lika standardiserat och lika enkelt som att fråga om rökning? Våld enligt forskningen, jag kommer inte gå in jättemycket på det här. Ni kan jättegärna få referenserna i slutet också. Många av oss vet säkert redan. Det här är en studie som gjordes 2018 från NCK, alltså Nationellt centrum för kvinnofrid. En jättestor befolkningsstudie där man kartlade kopplingen mellan våldsutsatthet och ohälsa.
Den är väldigt bra och tungläst, men ni kan titta på den själv. Det man har sett är att det finns väldigt många symptom som är kopplade till våldsutsatthet. Många av de här sakerna är väl saker som vi kan resonera oss till. Men det här, astma, diabetes, stroke, smärtor, huvudvärk, GI-besvär, hjärtklappning. Det är sånt vi handlägger varenda dag på akuten. Jag hade själv inte kopplat det när jag började med det här. Det är också vanligt, så det är inte bara kopplat till ohälsa av olika slag. Det är extremt vanligt med våldsutsatthet. Det här är från Läkartidningen. Det här är egentligen livstid. Så fysiskt, psykiskt, sexuellt våld på totalen. 46% av kvinnor. 38% av män. Det är extremt vanligt med våld. Och vi är inte så bra på att fråga. Det här var en enkätstudie man gjorde där man undersökte hur många som hade fått frågan i Stockholm. Det var 6300 personer i den här enkätstudien. Och bland våldsutsatta med pågående våld, av de kvinnorna så hade 75% aldrig fått frågan när de besökte vården. Så vi är inte så bra på det här. Så varför frågar vi inte? Om det är en riskfaktor som påverkar hälsan, varför frågar vi inte? Jag har hört ganska många olika anledningar. Jag frågar bara när jag får en vibb, en uppkommen anledning. Eller det är svårt att formulera frågan på ett bra sätt utan att vara stötande. Eller vad gör jag med svaret? Och det hoppas jag att vi kommer gå in på idag. Jag har inte tid för svaret. Det här tar lång tid. Och jag jobbar på en kut. Det är stressigt. Eller det är en anhörig på rummet. Eller det är en kognitiv svikt, demens. Eller det är en akut situation. Så att det finns inte tid. Eller tänk om jag river upp någonting. Det är skitläskigt och jobbigt. Eller det är inte relevant för besöket för att det här är en vaxpropp. Så att, varför ska jag prata om våld? Eller att vi har inte tillräckligt med tid och resurser för att hantera det. Eller jag vet inte vad jag själv har för resurser. Vad kan jag erbjuda för något? Eller jag saknar egna interna resurser att hantera det här för jag har aldrig tränat på det. Eller som en anonym kollega sa för några år sedan. Jag har själv blivit utsatt för våld. Och det är jobbigt vissa dagar. Jag orkar inte fråga. Så nu kommer vi in till hur. Jag tror att alla har ett eget sätt att fråga. Jag gissar att alla här har testat fråga någon gång i något sammanhang. Det finns ganska bra formuleringar på NCKs hemsida. Det är egentligen bara att tweaka dem lite grann, ett ord hit eller dit. Det finns på slutet en slide där jag har sammanställt de sätten man kan fråga. Men jag kommer visa det exemplet som jag använder mig av. Jag brukar alltid börja med det aktuella hälsoproblemet på akuten. Går in till patienten och säger, hej, Carolina Berglund heter jag. Det är jag som är din läkare idag. Jag har ju läst varför du är här, men berätta gärna med egna ord vad som har hänt. Eller något liknande. Sen går jag igenom det aktuella, när, var, hur, varför, hur strålar det, hur känns det. Ni vet, det vanliga OPQ-ST, Sokrates. När jag är nöjd så säger jag att nu kommer jag ställa några rutinfrågor som jag ställer till alla. Hur bor du? Lever du med någon? Röker du? Tidigare rökt? Hur mycket? Snus? Dricker du alkohol? Hur mycket? Någonsin i livet testat droger? Har du några allergier? Tar du några läkemedel, naturpreparat eller vitaminer? Har du några sjukdomar i botten? Finns det sjukdomar i släkten? Ibland frågar jag också om kost och motion. Det här är nästan oavkortat, exakt så som jag brukar fråga. I stort sett i den här ordningen. Om det inte har framkommit saker i det aktuella. Sen tar jag en liten konstpaus, bara ta ett djupt andetag. Och så ställer jag alltid en fråga om våld. Är det något du har upplevt i ditt liv? Och jag har alltid samma formulering, oavkortat. Många gånger, ska tilläggas, så får jag den här frågan. Vad menar du med våld? Den är ganska bred, eller hur? Formuleringen är väldigt, väldigt bred. Man kan lägga mycket egna tolkningar i det här. Vad menar du med våld? Och då brukar jag lägga till någon liten utläggning, någon harang med att det kan vara både fysiskt, psykiskt, sexuellt. Är det något du känner igen dig i? Oftast tycker jag att jag brukar få svaret att jag blev mobbad som barn. Eller ja, det har jag. Jag har blivit utsatt för våld. Så går vi in på det. Men många gånger är det just det här, vad menar du? Och det brukar bli en väldigt bra diskussion. Jag har kollat och det är mellan 30-40% av mina patienter som jakar på ett eller annat sätt. Och jag har fört statistik. Jag gjorde det som ett förbättringsarbete under AT
och kollade under en månad hur många procent som faktiskt säger ja på den här frågan med den formuleringen. Så, vad gör vi med svaret då? Jag kommer gå igenom vad jag gör med svaret. Jag är sån som gillar algoritmer. Jag tycker om att ha liksom, okej, nu är det HLR, då hoppar jag in i den här algoritmen. Nu är det ABCDE, då gör vi den algoritmen. Nu är det YSL, då har vi Dix-Hallpike. Så jag har sista 3 åren försökt att hitta någon slags egen algoritm. Jag har 4 steg som jag alltid går igenom och tänker att okej, nu hoppar vi in i den här algoritmen. Nu gör vi de här stegen. Det första är att våga stanna i situationen. Lite som vi pratat om på några andra föreläsningar, att bara okej, så nu stannar vi upp. Nu går vi in i det här. Ta ett djupt andetag. Stanna upp. Ta det lugnt. Inse att okej, det här kommer ta några minuter. Inte så många, men det tar några minuter. Sen att utforska. Bekräfta. Vill du berätta mer? Vad var det som hände? Fick du stöd? Bär du med dig det här fortfarande? Blev du polisärende? Kan du utveckla? Tack för att du berättade. Det låter som att det här var skitjobbigt för dig. Jag är glad att du vågar prata med mig om det här. Ibland låter jag det bara vara. Om du inte vill prata om det så är det helt okej. Men tack. Av alla patienter jag har träffat, det är 3 år sedan jag började med den här modellen, så är det 2,5 som har reagerat negativt. Och där var det. Okej, det är lugnt. Vi behöver inte prata om det nu. Och sen erbjuda stöd. Det är min 3. Oavsett egentligen om du blev våldtagen som 14-åring och det är 94 år nu. Men ja, även om du kanske känner att du är klar. Vill du så skriver jag gärna en remiss till psykolog eller kvinnofrid. Eller vill du ha kontakt med mansjouren, psykiatrin. Och även om du känner att du är klar med det här som har hänt. Tveka inte om du behöver stöd i framtiden. Vi finns ju här för din skull. Men sen ska vi gå tillbaka till det aktuella. För nu har vi ju patienten som sökte för vaxpropp. Och nu sitter han och gråter, så hur ska vi prata om örat nu när jag har rift upp hela hans barndomstrauma? Det här är true story. Då tar jag mitt steg 4. Och det är att försöka komma tillbaks till sökorsaken och det som är aktuellt för dagens besvär. Tack för att du berättade. Jättemodigt av dig. Nu kommer vi att ta hand om din kropp. Om det är okej för dig så nu fokuserar vi bara på ditt öra. Jag kommer börja undersöka dig nu. Känns det lugnt? Eller någonting i den stilen. Och det är viktigt, för nu kommer vi gå in på den här fysiska beröringen. Vi kommer undersöka, ta prover, klämma, känna. Göra flera ingrepp kanske. Så igen, alltid 4 steg. Våga stanna, våga utforska, våga bekräfta, erbjuda stöd. Och tillbaks till det som är aktuellt för dagens besök. Det är den modellen jag har använt mig av. Jag kommer gå in på resurser nu. Och avbryt mig om ni har några frågor. Annars finns det lite tid efteråt också, tror jag. De resurserna som vi har. För nu har jag sagt att vi ska fråga. Jag argumenterar för att jag tycker att det här är viktigt. Jag argumenterar för att vi kan hitta egna modeller för att hantera ett jakande svar. Att det behöver inte vara så läskigt. Det behöver inte vara så svårt. Det är klart att varenda situation är unik. Men jag känner att jag blir ganska trygg när jag hoppar in i just det, steg 1, 2, 3, 4. Men att erbjuda stöd handlar ju om vad har vi för resurser att tillgå. Kurator, psykolog, psykiatri, socialjour, polis. Det här är ju väldigt unikt för era arbetsplatser. I Uppsala har vi ganska mycket resurser medan norra Norrland kanske har mindre. Jag pratade om det igår på middagen att man kanske inte har så mycket socialtjänst i just den här orten. Medan andra har jätteutvecklad psykiatri. Men man kan alltid skicka en remiss till vårdcentralen, mer eller mindre. Man kan alltid skicka en remiss till en kurator eller en psykolog. I stort sett över hela landet skulle jag tro. Sen har vi kvinnofridslinjen eller kvinnofridsmottagningen. Hos oss tar de emot remisser. Man kan alltid ringa och diskutera med dem. Man kan ringa den här stödlinjen som finns på alla kort. Även vi inom vården kan ringa och säga hej, jag träffade den här 17-åriga killen som inte jag vet vad jag ska göra med. Har ni några tips? Hur ska jag tänka nu? Så man kan ringa och prata med dem. Eller referera patienten. KBT på nätet via 1177. Känner ni till det? Inte alla. Det här är något som jag upptäckte ganska nyligen. Det här är behandlingsprogram. Som man kan be patienten själv söka till.
Det kan vara behandlingsprogram för stresshantering, ångest, sömn. Olika regioner har olika program. Det här kanske handlar mer om efterdyningarna av våldsutsatthet. Att någon inte sover bra för att det här har hänt tidigare. Men det är ganska bra grej att, men du, ta upp mobilen och kolla upp det här. Och sen den här hemsidan har jag också ganska nyligen upptäckt. Jag vet inte hur många av er som har sett den. Men det här är en ideell organisation som heter mind.se. Jag kommer visa bättre sen för er som inte ser längre bak. Men man kan gå till fliken, och det här brukar jag säga till patienterna. Du, gå till den här fliken, hitta hjälp. Och sen därifrån går du till organisationer och jourer som kan hjälpa. De har samlat ganska mycket grejer. Det här är egentligen för psykisk ohälsa generellt, men alla länkar som de har är klickbara. Så det är väldigt mycket resurser. Och när det då kommer till kvinnor, män, även HBTQI och övergrepp, så finns det rätt mycket resurser. Där man tillsammans kan sitta och kolla, eller bara säga att ja, men okej, det här var jättehemskt det du berättade, och okej att du inte vill ha en psykolog eller en kurator, men kolla in den här sidan. Det finns ganska mycket bra information här. Så. Och nu har jag rätt okej med tid, tror jag. Ja. Så ett fall som jagade mig. Jag var ganska tidig i karriären. Ska vi se om det går att klicka nu. Det var en kvinna. Där. Som var 84 år. Det här var under pandemin. Och hon sökte för dyspné och hosta. Precis som alla andra. Ska vi se. Ja, maken var 85 och sökte för samma sak. Så man tar in dem på vårt isoleringsrum. Det är två rum egentligen och en sluss emellan. Och så tänkte jag, gud vad mysigt. Då kan de prata med varandra, för de får ju vänta så länge på akuten. Och jag skriver upp mig på båda, så kan jag ta bägge två. Vi tar anamnes och jag får veta att hon har KOL, hypertoni, hjärtsvikt, angina i botten. Hon är stabil i vitalerna enligt triagen, status UA. Hon har feber, sista veckan mot sämre och sämre. Man tar prover. Han. Prostatacancer som är spridd. Han sitter i rullstol nu till följd av det här. Diabetes typ 2. Också stabil. Han är ingenting på status, men har mått bättre och bättre sista veckan. Cool. Kanske hon är sämre då. Man tar prover. Så går jag in och tar rutinanamnesen. Pratar med henne först och sen honom. Hon berättar att hon har 4 barn. 5 barnbarn. Tidigare rökare. Dricker inte alkohol, inga droger, går med rullator hemma och tidigare jobbat som lärare. Han då kommer fram senare, men samma anamnes som ovan egentligen, men röker inte, sparsamt med alkohol, inga droger, rullstol, tidigare jobbat inom försvarsmakten. Och så ställer jag alltid en fråga om våld. Är det något du har upplevt i ditt liv? Så blir hon helt stel och tittar på mig. Våld, säger hon. Ja, alltså... Han är ju inte alltid så snäll. Eller vad menar du? Så fiskar jag lite. Så framkommer det att i 65 år hon blivit misshandlad av maken som sitter här utanför dörren. Fysiskt, psykiskt. Och det är aktivt våld som pågår hemma. Men han kan ju inte slå lika mycket längre, för att han är ju så sjuk själv. Och han sitter ju i rullstol, så han når ju inte. Känner du dig otrygg hemma, frågar jag. Ja, förra veckan sa han att han hade ju skjutit mig om han hade haft ett gevär. Och det är ju läskigt, för han är ju militär. Men nu är allting bra igen. Och det finns inga vapen hemma. Så jag lägger in henne för covid och en kolexacerbation. Men hon vill inte prata om det här. Hon vill inte ha hjälp och hon vill inte ha kontakt med någon. Hon är jätterädd för att han ska komma på henne. Men hon accepterar att jag gömmer ett kort från Kvinnofrid i hennes handväska. Hon accepterar att jag, men bara jag, ringer upp henne om någon vecka. Men det är bara om jag inleder med, hej, är han i närheten? Ska jag ringa dig senare? Jag ringer henne 3 gånger på totalen under 3 månaders tid. Och det har inte vi tid för. Vi har ingen uppföljande verksamhet. 3:e gången efter vi har diskuterat så sa hon att nu har jag tänkt klart. Nu, jag köper en remiss till Kvinnofrid. Kvinnofrid har också möjlighet, i alla fall i Uppsala, att skicka en behandlare om man är på sjukhuset och kanske är på lungmottagningen för att de ska följas upp där. Då kan de skicka dit någon och samordna besök i hemlighet. Så det är väldigt, väldigt bra. Och det förklarade jag för henne, och först efter det så accepterade hon det. Alla kön, alla åldrar, alla sökorsaker, så finns det här.
Jag träffade en 17-årig man som kom med rektala blödningar. Han var frisk i botten, blev våldtagen av sin lärare för en månad sedan. Han har fortfarande besvär med blödningar. Han får kontakt med en psykolog på vårdcentralen. Jag träffade en 94-årig kvinna. Hon sökte för allmän svaghet. Hon var multisjuk i botten. Hon våldtogs i en gränd när hon var 14 år. Hon hade aldrig berättat om det här för någon överhuvudtaget. Jag var första som fick höra det här. Hon hade aldrig litat på en man efter det. Och nu sen hon blev 80, då började det här komma upp igen. Som PTSD. Hon accepterade Mr. Kurator, men inget annat. Träffade en 27-årig kvinna. Hon hade intoxikerat. Hon hade också en humerusfraktur. Jag får redan på morgonen överrapporterad. Hon hade missbruk i botten. Hon nekade blankt våldsutsatthet. Men hade sagt till en undersköterska under natten att hon kanske visst hade blivit slagen. Och den här frakturen kanske var till följd av det. Jag övertalar henne till att läggas in. Hon går hem mot medicinsk inrådan från avdelningen några timmar senare. På morgonen hittas hon död. Sambon hade då ringt 112 på morgonen. Det var helt oklara omständigheter. Och vi vet inte mer enligt anteckningarna. Träffade en 70-årig man som sökte för dyspné. Hjärtsvikt i botten. Han hade aktivt psykisk misshandel i hemmet av hustrun. Han hade tappat all form av självkänsla. Och han var väldigt konflikträdd och orolig för att komma hem. Han hade mycket sömnstörningar och önskade kuratorkontakt. Nästan 80-årig kvinna som sökte för hudförändringar. Hon hade hypertoni men var väldigt pigg och vital för sin ålder. Hon hade pågående svår psykisk misshandel i hemmet av maken och han bodde på kortis, deltid. Hon hade dödsångest hela tiden, sömnstörningar och hon kommer liksom darrande in som ett asplöv när jag ska undersöka henne. Hon hade aldrig pratat om det här. Hon accepterar en remiss till en psykolog och sen tog hon självkontakt med en präst efter besöket. Så end note. Och så ställer jag alltid en fråga om våld. Är det något du upplevt i ditt liv? Jag vill att vi ska börja reflektera över det här ämnet. Att vi ska våga fråga, våga träna och våga utmana oss själva. Att vi ska hitta egna sätt, för det tror jag är det enda sättet. Och börja prata på arbetsplatserna. Och jag vill att ni kommer ihåg att det finns resurser. Det finns resurser att tillgå. För uppmärksamheten. Och vi ses på Rulers. Bra. Så. Jag tänkte frågor. Ja. Kasta. Hej. Ska jag se den på? Ja. Tack. Jättebra presentation. Jag följdes verkligen med och kände liksom för de här patienterna. Så väldigt otroligt starkt jobbat av dig att du har tagit din tid att prata med dem på riktigt. Det är inte alla som gör. Tack. Jag tänkte fråga lite om hur du dokumenterar. För det kan ju Jättebra. vara känsligt. Superbra fråga. Det här är någonting som i originalföreläsningen som är på en timme har ganska stor del. Vi har i alla fall i Cosmic, jag vet inte hur många som har det här, men där finns det något som heter dolt sökord. Så då är det våldsutsatthet i nära relation eller våldsutsatthet. Och så är det två klamrar och så är det ett D. Det som tidiga hypoteser kanske många också har. Det är ett dolt sökord som inte går att se av patienten när de loggar in på 1177. Och det är en säkerhetsåtgärd som NCK har tagit fram. Det är för att man inte vill att någon ska tvinga dem under pistolhot att öppna journalen nu. Vad fan gjorde du hos läkaren? För då syns inte det. All typ av misshandel, våldsutsatthet lägger jag under dolt sökord. Och det är också för att jag känner att jag behöver vara ärlig med patienten uppger att det och det och det och det. För då kan inte de på något sätt neka det sen, utan det är ju min tolkning. Jag vill inte att de ska lägga, nej, så var det inte. Utan jag vill lägga det som kommer fram under besöket. Ibland säger jag att jag kommer dokumentera det här, men det kommer inte synas i din journal. Jag kommer beskriva det du har beskrivit för mig idag. Om det är pågående våld så kan jag lägga hela journalen under dolt sökord. För då går det inte att se allt. Men om man diagnoskodar misshandel, då kan man se diagnoskodningen på 1177. Så då får man tänka igenom, okej, jag kanske ska skriva falltrauma som diagnoskod istället. Yes. Jag har bara en följdfråga, också en jättefin föreläsning. Tack. När du skickas en remisser, hur gör du då på samma ämne? Exakt. Då skriver jag oftast då
till NCK, alltså Nationellt centrum för kvinnofrid, eller kurator eller psykolog. Då skriver jag, bästa kollega, tacksam uppföljning av denna patient. För detaljer, vänligen se bifogad anteckning under dolt sökord, eller vänligen se bifogad anteckning. Hittills har jag fått väldigt bra respons, de läser. Och det är ju en av de första flikarna i Cosmic som kommer upp, och då står det dolt sökord. Det brukar vara ganska utförligt. På den här 84-åriga kvinnan, då var det liksom det enda man såg i journalen när man hade i alla fall min textstorlek. Så det var ett långt utlägg, jättelångt utlägg, som man ser. Det finns inte en enda anteckning om hennes våldsutsatthet på typ 3 månader. Ingen hade rört i det här ämnet, inte under inläggningen, inte senare heller. Så jag vet inte hur bra det är att dokumentera egentligen. Men jag vill ändå dokumentera det och lägga det under dolt sökord. Om jag inte frågar, för det är klart jag frågar inte alla. Jag frågar 90-95%. Men är det akut, det är på akutrummet, det är en anhörig på rummet som jag inte kan få ut därifrån. Eller att jag har en dålig dag och känner att men fan, jag orkar inte. Då skriver jag på den dolt sökord, ej frågat. För att uppmärksamma nästa, att jag har inte frågat. En annan sak som jag kan lägga till, det är att vi pratar om att det tar tid. Jag är förstaårs ST. Våra förstaårs ST brukar handlägga mellan 6-8 patienter, 4-8 patienter per pass. Jag handlägger lika många. Så att jag tror inte att det här tar längre tid egentligen. Det är väl ett argument jag har, att jag kan liksom jämföra mig med kollegor och säga att du handlägger lika många som jag handlägger. Den enda skillnaden jag har slängt in den här frågan. Mm. Fler? Vad tycker du om att få med de här frågorna redan i triaget? Jag tror att det kan vara en väg framåt. Det finns någon studie i USA där man har gjort det. Man har lagt in det som en formulär. Jag tror det är ett problem. Det är att man hinner inte bygga alliansen. Och hur ska man hantera det när det är en box som är ifylld? Jag tror att man kan hitta metoder för det också. Jag har inte själv kommit på hur jag skulle göra. Men jag tror att det kan vara en väldigt, väldigt bra grej. Och hos oss har ju också triagesköterskorna det som en rutinfråga. Men alla frågar inte heller. Mm. Vi har så hos oss. Ja. Men min upplevelse är väl att det blir lite platt. Det är så här, man frågar exakt om MRB, man frågar om fallrisk. Mm. Och sen kommer det en insprängd fråga om våldsutsatthet. Och ja, det blir som en lucka eller ett kryss man ska sätta eller inte sätta. Liksom. Och jag tror att det finns en komponent när man har suttit och fått en allians med en patient. Att åh, vad jobbigt, jaha, strålar ut över bröstet, låter tungt för dig. Jaha, ja, men har du 4 barn, vad mysigt, jaha, jobbar du så här? Man bygger upp någonting. Och sen den här lilla konstpausen, och så frågar jag alltid om våld. Är det något du har upplevt i ditt liv? Man har byggt upp någonting, det är någon slags liksom fingertoppkänsla. Och sen är det här olika för alla. Hur man är, hur man tycker om att vara i sociala sammanhang och hur man är samtalsmetodologiskt. Men hittills, jag tycker att det har funkat bra. Jag tror precis. Jag tänker att man kan missa väldigt många just på den här frågeformuläret. Vi hade så på vårdcentralen där jag jobbade tidigare. Jag misstänker om man bara skulle sätta sig själv i en liknande situation, om man själv skulle vilja kryssa i och i den sekunden inte veta vem som läser mitt svar. Ja. Vem tar hand om det efter som sköterska i triagen? Du kommer inte ha den tiden att ta hand om det här på ett bra sätt. Du ska insända i ett väntrum med massa andra människor på liten ort som kanske känner alla. Jag tror inte på det, i alla fall inte där jag jobbar överhuvudtaget. Jag tror på, som dig, att det här är en allvarlig och väldigt smärtsam och känslig fråga som ska hanteras på det sättet också. Och jag håller inte riktigt med dig, utan jag tycker att när du ställer frågan, det är ju det jobbet vi ska göra. Jag menar att jag tycker inte du behöver försvara dig att du ställer den frågan. Det är ju fantastiskt och något som jag känner verkligen att jag måste bli väldigt mycket bättre på. Mm. Så att, tvärtom, jag tycker du gör bara ditt jobb lite bättre när du ställer den frågan och tar dig en tid. Och på akuten är absolut rätt ställe, för det är inte alltid den söker på något annat ställe för det. Jag tror att vi är de som har det bästa. Man är redan känslig, man är redan i en fruktansvärd situation. Det är ganska lätt att liksom, filtren är redan borta, man har lättare att prata om saker. Däremot så ser jag absolut att en akut situation, alltså står jag på akutrummet och frågar inte jag, då är det en ample history och sen är det klart. Så att, och vissa menar att vi är där för att sortera och stabilisera, inte för att ta en social anamnes. Jag håller inte med. Jag tycker att vi ska fråga, jag tycker att vi ska kartlägga, för att det är våran förbannade plikt liksom.
Det är mitt argument. Jag är ganska hård i den här frågan. Jag tänker det är precis samma sak som i tobak och hereditet. Så den här frågan är minst eller ännu viktigare om man ska säga så. Exakt. Så jag är helt med på det. Jag tror vi behöver bryta. Ja. Vi kan ta frågorna sen kanske. Annars hinner vi inte. Okej, förlåt. Lägger upp dem här också. Tack så jättemycket. Tack. Jag bara lägger upp den. De finns på den länken. Det finns flera varianter. Men stort tack. Ska vi se.